programmet försöker vi förbereda våra elever inom både praktiska och teoretiska moment. Hej, jag heter Emmy och jag går sista året på handelsprogrammet. Jag valde det för att man får praktik, vilket gör att man får prova på arbetslivet redan i gymnasiet. Hej, jag heter Elias. Jag går handelsprogrammet här på Arlanda gymnasiet. Jag valde det på grund av att jag vill öppna eget företag när jag blir äldre och det där var så här i skolan. Alina, skulle du kunna komma en liten stund? Jag har en fråga till dig. Ja, absolut. Vad tycker du är roligast med handelsprogrammet? Jag tycker det är roligt eftersom att vi har uppgifter som håller oss motiverade eftersom att de är roliga. Och sen har vi bra gemenskap. Vill man så kan man självklart plugga vidare efter handelsprogrammet.